Nej, men gud. Nej, fan. Tyfonen Fittov. Nej. Har du tagit slut? Det här var inte planerat. Jag ber om ursäkt. Jag vet inte, vi fastnade lite i det här Göteborgsskämtet med namn. Vi är verkligen ledsen för det helt enkelt. Klara, färdiga, kör. Jag tror nog att jag kommer att kora igen i sån här. Jag fattar ju det hela tiden. Äntligen så vinner jag över Steffo. Det pinsammaste vi någonsin har gjort faktiskt. Tack så mycket Jens Benomström. Kan vi inte ta reklam? Jag är glad att ni har roligt också. Ja. Vi tar reklam, hej då. Ni är hjärtligt välkomna till oss så småningom i programmet. Och så lyssnar ni när Jenny sjunger. Ja, det är så svårt att veta när man ska komma in. Men nu ska vi till lokala stationer. Så. Nu brinner ingenstans.